Ja, nu står jag här med älskade, älskade Gudrun. Alltså jag känner mig så rörd över den här kvällen. Jag är så glad över att ha dig här. Ja, jag vet knappt var jag ska börja, men hur känner du, Gudrun? Alltså jag kände så här att det hade varit roligt om vi hade kommit hela vägen fram till riksdagen. Nu gjorde vi inte det, men vi har gjort en fantastisk valrörelse. Så många som har jobbat så mycket och utan resurser, utan någonting, så har vi åstadkommit den mest kreativa valrörelsen som något parti någonsin har gjort. Vi har fått ett sånt enormt förtroende av så många människor som finns bakom de här röstetalen. Och det ska vi förvalta. Och nu går vi ju framåt med en helt annan plattform. Nu har vi partistöd, nu får vi valsedlar nästa val. Vi har kommit in i många kommuner och landsting. Så vi har en helt annan ett helt annat utgångsläge. Och nu, vi gick från 0,4 till 3,5. Det innebär att nästa gång så tar vi 3 procentenheter till. Och då är vi inne i riksdagen då. Nu har vi möjlighet att bygga den här stabila organisationen som vi inte har hunnit med. Alla 20 000 medlemmar som ska komma med och bli organiserade. Som gör att vi kommer att kunna arbeta oerhört mycket mer effektivt. Och se till att vi har de här frågorna uppe på den politiska dagordningen. Att vi fortsätter att sätta de här rosa glasögonen på de politiker som är i riksdagen. Vi får göra det utifrån, men det kommer vi att lyckas med. Det är många som har varit här ikväll och hoppats. Många nya medlemmar. Vad säger du till dem som kanske verkligen har trott att vi skulle komma in och som inte riktigt vet hur man ska, vad ska man göra nu när man har ägnat all kraft och tid åt att få röster också, precis som du har gjort också. Hur ska man ladda om? Alltså först ska man nog vila lite och så ska man erkänna att det var en besvikelse och så ska man förstå att det tar tid. Det är stora omvälvande förändringar som vi siktar på att göra. Det är inte några små frågor, utan det är grundläggande samhällsförändringar och det tar tid. Och jag trodde en gång i tiden att det skulle gå mycket fortare. Nu har det tagit så här långt, 10 år, och så får det väl ta 4 år till. Det är ändå en ganska liten del om man tänker efter. Och vi har väldigt mycket att göra för att fler ska förstå nödvändigheten av det här. Och jag tror att fler kommer att göra det, bara det faktum att vi gjorde ett sånt bra val. Och att vi nu kommer in i så många kommuner så kommer vi att höras och synas. Så att det är lite lagom vila och sen så tar vi sats igen. Har du fått några siffror från Simrishamn och valet där? Nej, jag har inte hört det ännu. Jag har inte hört. Men jag hörde från Stockholm, det var 6% eller någonting sånt. Så att det innebär ju att vi i Stockholm redan sitter och diskuterar med de andra partierna om ett maktövertagande. Och jag kan tänka mig att det är i flera av storstäderna sker samma sak. Så att jag tycker vi ska tillåta oss att vara lite besvikna. Men framförallt ska vi tillåta oss att vara mycket, mycket nöjda med en fantastisk valrörelse. Vad tycker du har varit det absolut häftigaste, roligaste som du kan nämna från valrörelsen? Jag tycker det är hela valrörelsen. Alltså all den kreativitet som har flödat verkligen. Och så mycket engagemang och så mycket kärlek som det är i den här rörelsen. Som har spritts emellan oss och som har omgivit oss och som har inneburit en sån kraft. Det tycker jag är otroligt imponerande. Tusen tack, Gudrun. All kärlek. Tusen tack.